och 7 grader i vattnet. Nu ska rekryterna lyckas kontrollera sig själva genom att sitta helt stilla i vattnet. Armkrok. På mitt kommando sätter ni ner med fötterna mot mig. Ner. Kom igen, Inge. Håll armkrok. För den som bryter den mänskliga kedjan i gruppen är uttagningen över. Här handlar det om att ta kontroll på någonting som är riktigt obehagligt. Det är iskallt vatten, du vill fly därifrån, kroppen skriker efter luft och du ska andas lugnt. Ta kontroll över andningen. Och andas. Andas med. Min största fiende, det kommer att vara kylan. Jag är rädd att jag kommer att bli helt apatisk när det kommer att vara så kallt. Och när man blir det så vill hjärnan en sak, men kroppen säger nej. Är det någonting som kommer få mig att gå härifrån, då är det kylan. Gruppen har nu suttit ner i armkrok i 25 minuter. Kylan av det 7-gradiga vattnet har börjat tära på flera av rekryterna. Nummer 6, Stephanie, har det tuffast av dem alla. Om det är så att jag märker att jag ligger nere på botten här och känner att shit, jag räcker inte till här. Jag är kass liksom. Då hoppas jag någonstans att mitt pannben inte kommer att svika mig där. Men jag vet också att man klarar inte saker själv. Jag hoppas att jag kan hitta vänner här inne som hjälper mig på vägen. Och jag hoppas att jag kan hjälpa folk på vägen också. Det är så oftast man når ett mål. En av de häftigaste sakerna med en sån här uttagning, det är att man ser att på väldigt kort tid så svettas gruppen samman och blir väldigt tajta och bryr sig om varandra. Okej, lyssna upp på instruktören! Följ Bella! Okej, nu gäller det att fort som fan få på er torra kläder. Sen är det gruppuppgift att få upp värmen på varandra. Sexa, jobba på. Jobba på innan du blir kallad nu. Fortsätt, fortsätt. Ja, det gäller först. Kylan kommer ju vara en faktor här. Det är kallt. Kylan tar mycket energi ur kroppen. Och de får inte så mycket energi av oss. Så det går fortare att gå ner sig när det är kallt ute. Tack, tack. Nedkylningen är ju en skarp sak. Så blir man nedkyld på riktigt, så då är det ju farligt på riktigt. Får jag sätta på den här också? Så jag på mig. Man får hjälpa varandra i gruppen att aldrig bli nedkyld, utan då får man värma varandra på något sätt. Och det enda sättet rekryterna har att bli varma på, det är ju genom att röra på sig. 10.